Den här delen av videon är i samarbete med Chiquelle, som jag nu kommer visa upp kläder som jag fått hem från dem. Så det första plagget är denna collegetröja som är lite oversized, men eller så var bara jag som tog en stor storlek. Nej, men jag har den till på tights nu. Och den är lite så här pösig som man vill ha den. Och sitter jättebra tycker jag. Och den är av sånt här jättemysigt och härligt material, så just nu håller jag på att dö av värmen, men nästa plagg är denna oversized svarta hoodie. Som även har fickor. Så här vid sidan. Som kan vara jätteskönt. Och det syns ju knappt heller. Till den delen. Nu ska jag känna se. Så nu har jag den bara till på vanliga svarta tights. Bara så här casual. Jätteskönt att bara gå runt. Hemma med. Jag tog den i storlek XS, vilket jag kan tycka den är lite lång på längden, men den är ju en oversized, det fattar jag med. Men i armarna så är den jättebra. Och det är samma material i den här som den förra, så är mysigt material. Så den var jättehärlig. Så det tredje plagget är denna kjol. Nu har jag målat färg på hela benen. Så den här kjolen tog jag i storlek S, och den sitter jättelöst, alltså så på ett bra sätt. Och är väldigt luftig. Den sitter inte tight som många andra kjolar som jag har gör. Den här är jätteskön. Så det fjärde och sista plagget är denna klänning. Som är ribbad. Ni ser det. Sen har den även två hål. Så här vid magen. Och jättefint. Jag trodde jag skulle vara mer obekväm i den. Med tanke på de här hörlen. Den var jättefin och jätteskön. Så det är jätteläge att jag och Felix är bjudna på bröllop den 5 juni. Då kommer den här passa perfekt att ha då. Så med koden 20isabella får ni i vanlig ordning 20% rabatt på hela Chiquelles hemsida. Förutom rea, beauty och influencerkollektioner. Koden gäller i 5 dagar. Och jag kommer länka till alla produkterna nere i beskrivningen. Så ni får in och shoppa. Så nu är klockan 1. Och färgen ska stå och torka i några timmar. Så jag tänkte ta båt hem till mamma och hjälpa henne städa lite inför midsommar. Och meta, kanske. Hallå, du får på ur. Så jag är lite senare nu. Klockan är 3. För jag var hos mamma en sväng och lämna båten. Och sen så käkar jag en Billys. Och sen händer inte så mycket mer. Jag spelar Heyday. Så nu ska jag ut och måla på andra lager färg. Och sen ska det torka igen. Men jag tänker att jag filmar inte det. För det är jättetråkigt att filma. Och det är kul att titta på heller. Utan vi syns sen. Så nu är klockan 5. Vi ska åka och fiska. Men först har vi köpt med oss färdkost. Ja. Och köpt drag. Så nu ska vi åka och fiska. Och sen är det en grej här. Det är för att den här är sprucken. Men det syns inte jättemycket. Filma inte det. Så här ser den ut. Alltså det här. Sen går det någon spricka över skärmen så. Men alltså, det ser ju inte jättehemskt ut. Här ser det ju knappt. Men väl. Så nu ska vi åka till Kotjärn, kanske? Hertjärn. Och fiska. Och så tillägga att vi har köpt fiskekort. Ja, vi har köpt fiskekort, så jag tror någonting annat. Nu har vi mask här på burk. 50 stycken. Ja, det är ju den. Ja, nu ska vi fiska. Nu är vi framme i Kotjärn. Fint.
kläder alltså. Vad tror du? Vad fint väder det. Nu får vi se om humöret är bra efter det här. Ja. Det är skönt att vi är ensamma också. Så jag har varit här ett tag nu. Och jag har inte fått någonting. Inte Felix heller. Så med spörgar och bilar. Han är långt där borta och testar. Men inte ett annat napp eller någonting. Men det hoppar ju fiskar tjatan i alla fall. Så vi ska åka vidare till en annan kärn. Och testa där istället. Är den på än? Ja, den är. Nej. Ja. Tappar han inte? Hur fan får vi upp den här då? Nu får vi så här kasta upp den så. Nu! Kolla fisk! Vi har ingen kniv med oss. Har vi inte? Nej, det tror jag inte. Vad fin! Fan, vad stor den är. Ligg still. Ja. Man tänkte som med en kniv eller nåda. Va? Vi är så jävla dåliga på att hålla vatten. Ja. Så nu har vi kommit till Hänglandskärn. Vi var innan vi... Vad heter den då? Ja, jag vet fan vad det är. Men titta här. Har fått lite kattmat här. Den här babben. Så fick vi upp några abborrar på stället som inte filmade. Men det ska bli kattmat. Så nu är vi här. Det är så här det är att vara youtuber. Då måste man fiska mat. Egen försörjande. Men det var jättefint här ju. Det ser han varje ställe. Men... Kolla, jag har fått en så jävla fet fisk. Han är helt sjuk. Jag trodde det var en fisk först när jag såg den. Ser du inte? Det är ju en bläckfisk. Ja. Titta. Nej men usch. Jag har fått en mört i alla fall. God morgon. Nej, klockan är typ 11:30 nu. För jag hade möte klockan 11. Om marknadsföring. Så jag drog ut på det ganska länge. Så nu är jag på väg hem och ska gå hem till mamma. För jag ska hjälpa hennes del i garaget till midsommar. För hon brukar alltid ha en fest på midsommar med släktingar och så. Och eftersom vi städade ur garaget här uppe som ja, Felix skulle ha. Så tog vi alla de grejerna och körde hem till mammas garage. För det är liksom fullt av grejer. Så det lär vi fixa. Hejsan, ser du? Alltså i natt. Jag filmar ingenting.
Men ni såg att jag kokade fiskarna till katterna. Och jag hällde ute på stenplattorna utanför liksom. För att de inte ska äta inomhus, för det luktar så jävligt. Sen efter en stund så gick jag och tittade om de hade ätit någonting. Och då såg jag en stor katt där ute, vilket jag bara trodde var mammas katt. För hon har ju en så stor med en kon som heter Gösta. Så jag sa till Felix, ja men Gösta är här. Hallå? Sen var det ingen med det. Men sen så när vi skulle släppa in våra egna katter vid typ 12:30. När vi hade kollat klart på en film och skulle lägga oss. Så kom inte de in. Så gick runt och ropa och leta och skaka med sig godis i en burk. Men de kom inte in och de brukar ju alltid komma in. För Stina har bara sovit ute en natt. Men då sov hon på altanen. Gud vad anfad jag. Så de brukar inte sova ute. De får typ inte sova ute. Med tanke på räv och grejer. Men sen tänkte vi inte så mycket. Vi åkte med bilen och letade och lyste så här. För jag tänkte först om det var mammas katt. Så kan ju han ha gått den här skogsvägen nu. För där bor ju mamma. Då kan ju katten ha gått skogsvägen. Sen hittar inte de hem tillbaka sen. Så jag åkte med bilen här och löste ifall de skulle hitta vägen och kunna gå hem. Sen kom de inte hem. Och sen så gick vi och la oss och tänkte att ja, men, vi hör väl om de ropar sen. Alltså mitt i natten. Men vi hann väl ligga i sängen typ 5 minuter. Sen var det en jävla duns ute på altan. Så jag fick liksom bara våga ens gå och titta vad det där var. För att jag trodde det var en räv eller någonting. Sen går jag och tittar, jag ser ingenting. Jag går ut. Och då ser jag en stor jävla katt igen. Och då tänker jag, det där kan inte vara mammas katt. För han är inte så där mörk. Då ringde jag mormor och sa, är din katt här? Hon bara, nej han ligger på trappen här. Jag bara, kan du kolla om han ligger på trappen? Hon bara, nej han är borta nu. Men den katten är så jävla fet så det kan inte vara han. Sen kom vi fram till att det måste vara Kaffe hos katten. En katt som bor alltså långt härifrån i ett ställe som heter Kaffeåsen. Som brukar vara och bråka med mammas katter och mormors katter. Så sen såg Felix att Stina kom i ett jävla jihu förbi huset. Alltså livrädd. Så fattade vi att okej, de är ju här någonstans och blir jagade av den här katten. Sen åkte vi runt med bilen, hallå? Igen. Och försökte locka och allting. Så till slut så kom Mats in. På en jävla vänster. Jag vet inte hur det var Felix som fick innan. Och sen så såg vi på ögon över lös med ficklampa i backen. Så jag bara hoppas det är Stina. Annars är den andra jävla katten. Så jag gick och mötte den. Och då var det ju Stina. Alltså de var ju livrädda hela natten. Alltså minsta lilla ljud så var den på helspänn. Så vet du fan om vi vågar släppa ut dem längre nu. Men ja, det var våra natter. Så nu är det väldigt många timmar senare. Klockan är 4:30 nu. För jag glömde filma. Eller ja, i garaget så får jag inte filma. Gud vad ni skakar. Nej, så jag var ute i garaget och städade med mamma. Vad kunde det ha varit? 2 timmar kanske. Och då tog jag grejer från garaget i en skottkärra och drog ner till sommarstugan. Så jag har haft ett jävla träningspass idag. Sen slutade min syster skolan 3:00. Så jag skulle åka och hämta henne, hämta paket, handla och hämta den där AC-remmen på Kjellbergs. Men den hade inte kommit än så vi ska titta imorgon om den har kommit. Nu ska vi börja med maten om en stund. Jag tänkte vi ska grilla idag. För jag tinade upp, jag vet inte vilket sorts kött det är, men någonting.
Sen köpte jag potatissallad, sparris, bea och körv fick jag mamma och pappa som håller på att gå ut i datum. Och dricka. Så tänkte jag bacon och Lindas sparris. Och grilla köttet. Jag ska lägga i marinad bara. Sen fick vi kyckling av mamma och pappa som redan är färdig marinerad liksom. Och här ser det ut som ett jävla bombnedslag. Men det är för att jag åkte tidigt i morse hem till mamma och pappa. Felix har varit inne och kollat på tv antar jag. Och katterna har ju legat inne hela dagen. För nu har jag dragit upp här inne. Men de har legat och sövit i sängen hela dagen. För de är så slut för i natt antar jag. Det var en sån traumatisk upplevelse. Nej. Så vi fortsätter eller? Så nu blir det ändrade planer. Klockan är 6 nu. Alldeles strax. Och planen var att vi skulle äta grillat först. Eller ja, det var min plan. Men sen så har det börjat åska här nu. ja, vi ska åka till Biltema i alla fall. Och Felix frågade om jag vill äta sushi. Det tackar man inte nej till. Så vi sparar grillat den och det till imorgon istället. För då kommer Felix kompis Adam hit. Ska sova hit en natt. Nej, man ska sova här en natt. Så vi drar till Karlskoga. Vad ska du ha här inne då? Jävlar, ska vi handla grejer så vi kan starta V8-skolan. Ja, för den är nu. End of discussion. Now we have stuffs. Yeah. Lots of stuff. Kolla vilken sick 745 och pissljus som kommer där ute. Vad är det? Samtidigt har vi en jävla 240 här på parkeringen. Mm. In point of view. Nu är frågan. Är det här Eike-fälgarna som satt på grillen eller Polaris-fälgarna? Ingen vet. Nej. Så nu har jag beställt mat. Du tog Burger King. Mm. Jag fick sushi. Så här är nya rullar jag aldrig testat förut. De heter spicy friterad lax, tror jag. Så ska jag ha chili, mayo, avokado och lax. Det blir spännande. Ja. Yeah. Så vi kom hem nu. Klockan är 9. Det är jätteljust ut fortfarande. Det är jättekallt här inne. Så vi ska ut och försöka fixa ordning ljudet i V70. För ni hörde nog det när jag åkte förut i videon, att det är störningar utav helvete. Mm. Så nu har jag tagit bort alla dörrsidor. Det är kaos. Nej, den här har lossnat från ena sidan. Jag ska sitta med ja, den där. Det har hänt lite dåliga grejer kan man säga. Ja, lite dåliga val på vägen. Den här sitter ganska löst. För de andra skruvarna låg vid sidan av. Jag vet inte vad som hänt. Jag kan ingenting om ljud. Jag är livrädd för el och allting. Men här ser det ut som att det har hänt någonting. Och här bytte du delningsfilter. Ja, jäklar. Sen tog vi hit det här från min syras traktor som åkte ner i vattnet. Och här bak har du satt till ett nytt steg. Ett nytt, ett gammalt. Men till dörrarna. Se upp för dörrarna, dörrarna stängs. Men så då det till dörrarna.
hittar jag till plankan. Mm. Och det är bara så. Ja. Det är väl de blå som har smält ut. Mm. Så nu är vi inne i alla fall. Vi kom inte så mycket längre egentligen. Jo. Men jag tar in de där sidorna nu. Så ska förra ägaren förkika. Det låter ju hemskt. Men... Vadå? Förra ägaren ska kika på dem. Ja, vad fan så låg. Yeah, så vi ska sätta oss i soffan och kolla på Robinson och titta på. Sen har jag sushi kvar, för jag kan inte äta upp allting. Så ni får gilla, dela och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hejdå!